Tjenare på er! Välkomna tillbaks till BSB Homebrew. Mitt namn är Jonas. Och vid min sida idag så har jag en kompis. Och vad heter du då? Jonas heter jag. Men vad trevligt. Ja. Det är nämligen så här att för, vad kan det vara, 2-3 veckor sedan så gjorde vi en cider som vi har här framför oss. Jag tänkte jag skulle gå fram och visa lite grann så ni får se hur den ser ut. Om jag står här så ser ni. Den ser ju faktiskt ut som apelsinjuice. Det var så här att vi var hem till ett par kompisar och plockade, vad var det? 30 kilo äpplen. Som vi förberedde i en matberedare för att strimla upp den. Och sen körde vi den i en sån här klassisk fruktpress. Så att ja, vi fick ut bra mycket juice. Ja. Och jag tänkte att ni skulle få se på filmen hur, ja, det kom en film här nu som ni får se hur vi gjorde. Ja. När vi gjorde sidan så att säga. Och sen efter när ni har sett den så får ni höra vårt utlåtande om denna sida. Vad tror du om det? Det blir perfekt. Då ses vi om en liten stund. Varsågod och njut. Tjena, då kör vi. Tjäna ur äpplen. Dessa ska köras i en matberedare sen. Så jag tror det blir skitbra. Jag väntar in min medhjälpare. För det här kommer ju ta en liten stund. Sen kommer vi köra i, jag har en fruktpress här på andra sidan. Sådär, nu har vi hällt i all äppelmust i vårt lilla bryggverk. Vi ska pasteurisera det här. Vi ska värma upp det så att den naturliga
de naturliga gästcellerna på äpplet försvinner. Eller ja, så att de dör så att det inte blir någon vildjäsning. Sen kommer vi köra i lite framgården med kvejk. Jag tror att det kan bli riktigt, riktigt trevligt faktiskt. Vi är uppe nu i 40 grader. Så det är väl bara att vänta tills vi kommer i rätt temperatur. Så vi ska faktiskt slå i lite grann dextros bara för att vi vill få upp alkoholen lite grann. Så att vi kommer hamna någonstans på runt 6,5%. Det tror vi blir alldeles utmärkt. Så då ska vi föra ner äppelmusten i jäsik. Så där, då ska vi hälla i jästen i våran must som står här på golvet. Och nu ska vi använda något som heter kvejk. Och för att skrämma bort onda andar så ska man skrika när man häller i den här så kallade jästen då, kvejken. Så prepare your ears. Ska bara snurra runt den lite så att det blir så att få med mig all gäst. Då kör vi. Så det gör man när man skriker till kvejk. Jajamän, då är vi tillbaka igen i källaren här. Ja, där fick ni ju se en liten metodvisning på hur vi gjorde cider. Och det funkade skitbra för oss. Vi använde faktiskt en kvejkjäst som ni såg där i filmen. Jag hade ju ett litet brunstvrål. Och jag förklarar ju det i filmen att man skrämmer bort onda andar. Den här framgården kvejk då, den ska ge tydlig äppelestrar. Mm. För jag hade den i en öl en gång och den var ju lite speciell för den smakar ju faktiskt äppelcider. Då tänkte jag det här måste bli klockrent att ha i en cider. Visst. Ja. Och vi tyckte att det här var skitkul. Så där är kylen. Där. Jästkylen där borta. Då står det faktiskt en cider till som håller på. För vi slog faktiskt. Vi var och köpte vanlig äppeljuice. Som vi hällde på direkt på jästkakan. Så nu har vi en laddning till som står där. Den kommer säkert att bli lite annorlunda. Jag har faktiskt ett prov här. En gravity reading. På den. Ni ser att den här är ju helt annan färg på. Den är ju liksom nästan genomskinlig jämfört med den där. Så att, ja det är spännande att se där. Ska vi ta och provsmaka då? Det tycker jag. Skål! Skål! Och nu har den fått rejält med kolsyra i alla fall. Jaha. Jag skulle vilja påstå att den smakar som någon blandning mellan röda och gröna äpplen. Alltså, röda äpplen brukar ju vara lite mer söta. Gröna äpplen är lite mer syrliga. Ja. Engelsk cider med en väldig äppelkaraktär. Ja. Jag vill påstå. Ja, jag är benägen att hålla med faktiskt. Ja. Och det var faktiskt... Det funkade skitbra att använda kvejk till det här. Så att det här vart faktiskt en succé. Jag tycker det här var riktigt bra. Det här vart otroligt bra. Jag känner ingen alkohol. Nej. Och sen är den inte speciellt torr heller. Vi hamnade på ett... Vad var det? OG 10.52. 10.52. Och så jäste vi ner den till 10.00.
8 om jag inte minns. Den gick inte ända ner till 0 som jag hade trott att den skulle göra. Så någonstans runt 5,7% tror jag den var. 5,7. Ja, något sånt. 5,8 kanske då. Ja. Så att, ja, det var skitroligt. Ja, det här borde vi göra. Absolut. Till vi har ju köpt oss en fruktpress nu, så det är bara att köra på. Ja, kan vi göra något annat. Päronsider kanske? Ja, då lär vi få tag i en jävla massa päron bara. Ja, då, det är ju nöjligt sig. Ja. Visst. Vi ska väl sätta oss uppe och dricka ur den här sidan och så tänkte vi avrunda den här filmen nu då. Tyckte du att det var kul så ge dig gärna en tummen upp. Och är det så att du är helt ny till kanalen så tryck gärna på prenumerera. Så kommer det alldeles säkert några nya filmer ifrån källan här. Och Jonas kommer säkert att dyka upp på de här filmer. Så hörs vi. Ha det så fint. Hej då! Hej hej!